Ekeberg är snabbast av plattan och kommer sedan. Det är Simon Andersson, det är hårt i första svängen här. Men det är Simon Andersson, eller 761 här blåsar Simon Andersson upp i ledningen med sitt nybyggda Volvo-skåp. Före 761 som var Robin Pettersson ifrån Lessebo, hela gänget blev samlat. Här blir det en riktig juniorfight. Oliver Eriksson, MK Speed, fortfarande står på sin bil tyvärr. Men det är här framme Simon Andersson i täten och med Volvo-skåpet. Och så tar han upp jakten redan.